Hej, du står sist i kön. Hur känns det? Ja, det känns ganska jobbigt. Det är rätt långt kö nu. Men det är den som väntar på något gott. Men har du sett hela kön hela vägen? Ja, jag började vid ingången och gick runt. Så det är nog några timmar man har framför sig. Det var inte så att när du liksom gick att du började tveka på om det var värt det? Ja, det är ju en gång per år. Sen då får man försöka härda ut. Hej, vad håller du på med? Hej, jag målar Link från Zelda. Varför det? Det är egentligen för att underhålla köerna lite grann som fick stå och vänta så mycket förra året så att de skulle ha någonting att kolla på. Är detta något du brukar göra liksom? Absolut inte. Jag brukar måla men inte med tv-spelsmotiv och sådär. Men eftersom jag ändå spelar mycket tv-spel så föll det sig naturligt att göra det just här faktiskt ändå. Har du fått någon respons från kön? Ja, det är många som har varit framme och fotograferat och tycker att det är roligt med ja, just att det är tv-spelsmotiv då, såklart. Så att jag fattar ju att det kan vara kul, liksom. Det är bara att jag inte brukar göra det i vanliga fall. Hej! Hej Linus. Vad håller ni på med? Vi håller på att göra spel. Vad för typ av spel? Små spel som man hinner göra på 24 timmar. Hur många olika spel är det ni håller på att göra? Vi är väl fem grupper, eller är vi fyra? Så det är lika många spel i alla fall som grupper. Vem går det bäst för? Det går ju bäst för oss, såklart. Hej, du kom precis in. Hur känns det? Ja, det känns bra. När du såg kön, var det så att du tvekade lite på att om det var värt det? Nej, det var bara att ställa sig. Och du misströstade inte någon gång under tiden? Liksom, nej, nu ger jag upp. Nej. Vad ser du mest fram emot? Vi hade tänkt kolla på speedruns. Det här var kul. Ocarina of Time bland annat. Ska ni prata med Mario? Nej, jag tror inte. Fan vad det ska vara svårt då.